Micke Olsson. Till Micke Olsson, avbytare, skjuter, kommer Micke Olsson, skjuter där. Oj! Bra vinnade skott av Micke Olsson. Här kommer han igen då, han kommer släpande, det är inte han som får balen. Det kommer nästa läge för Västerås och det är inte 2-0 till borta laget. Vilken möjlighet! Lite gjort utav Simon Jansson. Det, vad händer nu in i straffområdet? Det är många grönvita spelare där inne och det är nära på nu! Första var också ganska skrynklig faktiskt. Ja. Här kommer ett lättelägg i mitten, det var ju helt rent, det är helt rent! Och vilken räddning av Timfors till ny hörna! Ja, precis. Här kommer kanske kvitteringsläge. Oh, ja. Det var inte tokigt för Robin Folkesson. Problem med skador här och fått jobba och titta här, titta här. Nu kommer nästa läge för VSK in i mitten. Här då utifrån kommer avslutet. Erik Räddning Timfors! Oj. Mikael Olsson får ju en briljant möjlighet att reducera. Landström sätter fart. Mera VSK. Landström skjuter och vilken räddning Timfors. Det är tur att rocka till banan nästa. Läge går över. Ja, det var nära.